Den här uppgiften kan man lösa på lite olika sätt beroende på om man känner till alla formler här som gör att man kan ta lite genvägar. Jag tänkte först lösa den som om jag inte kände till den här genvägen och sen så tänker jag lösa den på det sättet när jag känner till den här genvägen. Och så sen, då tänker jag då att jag har en vagn med konstant fart 4,5 meter per sekund och dragkraften är 52 Newton. Beräkna effekten som utvecklas. Så jag skriver alternativ 1 här. Så om jag har då en effekt som jag ska räkna ut. Effekt. Det är detsamma som energin delat med tiden här. Och jag vet kraften som jag drar den här vagnen med. Och jag vet vilken hastighet jag har. Alltså kan jag tänka så här att jag antar då. Tiden är lika med 1,0 sekunder. Då har jag att hastighet är lika med sträcka genom tid. Så sträckan som jag hinner förflytta mig då, det är samma som hastigheten gånger tiden. Och i vårt fall så är, hast, så är sträckan då hastigheten 4,5 gånger tiden som jag antog var 1,0 sekund. Alltså på en sekund så hinner den här vagnen dras 4,5 meter. Och då har jag en kraft här som utför ett arbete under den här sträckan. Så energin, den här energin, det är lika med det arbete som utförs som är detsamma som kraften multiplicerat med sträckan. Så 52 gånger 4,5. 52 gånger 4,5. Det är detsamma som 234 Newtonmeter eller om jag så vill Joule. Här. Och effekten den blir då energin 234 Joule delat med tiden som jag antog här 1,0 alltså 234 Watt. Sen kan man ju fundera hur många värdesiffror ska jag ha här? Ska jag ha två, två och alltså två stycken i svaret? så blir det alltså 230 watt. Så svar Effekten som utvecklas är 230 watt. Så det här är då alternativet 1 när jag inte känner till den här formeln som jag tänkte prata om här sen. Alternativ 2. Det är att jag känner till den här formeln som säger det att effekt är detsamma som kraft multiplicerat med hastighet. Sådär. Och hur kommer jag fram? Inte W här, förlåt. Effekt. Det är ju stora P här. P är lika med kraft gånger hastighet. Så effekt är lika med kraft gånger hastighet. Så hur kommer jag fram till den här formen? Jo, det jag vet det är att jag vet att effekt är detsamma som energi delat med tid. Och energi det är detsamma som arbete genom tid. Och arbete det är kraft gånger sträcka genom tid. Och det här då det är detsamma som kraft gånger sträcka delat med tid. Och då får jag då att P är lika med kraft gånger S genom T som är hastighet. Sådär. Så här om jag känner till den här formeln och den står i vissa formelsamlingar. Annars kanske ni har hällt den på någon lektion eller sådär. Så har vi det att effekten är lika med kraften 52 Newton Multiplicerat med hastigheten 4,5 Sådär och då får jag den här till 234 och då blir det här då Watt som enhet. Så om vi avrundar då Effekten Som Utvecklas är 230 watt. Om jag då avrundar till två värdesiffror som jag har här i uppgiften.